Cuando solo, solo, solo sueño al horizonte manca de parole. E io sì lo so che non c'è luna e stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, con te. Sjukhuset de senaste månaderna. Det är jättesvårt. Jaha, varför då? Ja, jag måste sjunga hela tiden och vi har med liksom det. Ja. Du får ingenting gjort. Det är svårt att vara undersköterska när man är operasångare, vet du. Vi ska se vad juryn tycker om det här. När du kom in i Göteborg så visste vi inte alls vad vi kunde vänta oss av dig. Du tog oss med storm, du tog hela svenska folket med storm. Idag när du kommer hit så har du ju skyhöga förväntningar på dig, såklart. Jag tycker att du svajar lite på rösten. Jag vet inte om det beror på nerver eller om det är lite röstproblem kanske. Men dock, du gör det jättebra och du borde självklart ha en plats i finalen. Jodå, jag har också tänkt på det här nu när överraskningsmomentet är borta, vad som ska vara kvar, eller vad som är kvar. Och det finns mycket kvar att imponeras av, absolut. Jag är imponerad av din vokala prestation, du är gestikulärt väldigt begåvad. Det känns dock lite som du så här gått på lite myter om hur en operasångare ska vara vid framträdande. Och jag önskar bara att du inte ska tappa bort dig själv där bakom kravatten, så att hitta gärna tillbaka till dig själv, för du kan det där. Jag vill se dig nästa vecka. Jag vet att det har varit mycket uppmärksamhet på det, men det är viktigt att du tar till det på rätt sätt. För det är en hård konkurrens i den här tävlingen. Det är många bra sångare, så det är inte självklart utgången. Och det tycker jag är väldigt viktigt, för det är en del av framgången faktiskt. Vi har haft ett annat exempel, Tite Beltrán, och det var inte så bra. Men självklart ska du vara i final. Ja, ni hörde jury, men nu vill vi höra er. Vill du se Freddy Amigo i finalen, då ska ni ringa 099-402-08 eller smsa Freddy till 72-400. En stor och varm applåd för Freddy Amigo!